Vi är i Nordnorge på väg till Mehamn för att fiska hälleflundra. Ja, men hallå. Gå bort från vägen. Ty Ronny! Vad är han här? Tjena! Tjena, Ronny! Vad gör du här? Jag ser norröver. Hälleflundra. Vad gör du här liksom? Tog båten upp. Båten? Ja. Det är ju inte klokt. Ja, det är klart att du ska med. Ja, det vore ju snällt. Häng på. Tack. Det finns lite plats kvar tror jag. Ja, ja. Jag får plats. Mycket prylar med. Och med Ronny som sällskap kör vi hela natten längs den norska kusten. Tidigt på morgonen når vi Mehamn vid sidan av Nordkap. Tjenare! Tjenare! Kul att ses igen! Ja, kanon! Tjenare! SO! Och för er som inte vet vem det är, så är det SO, legendaren, hälleflundrebändaren utav första klassen, Mehamns okrönte son som ska ta med oss ut och hitta hälleflundren. Nu drar vi! Nu kör vi! Kommer till de hemliga hälleskären. Känns bra, vi har en ganska bra drift. Vi går så där en halv knop. Så ligger vi här stegvis upp, stegvis ner. Platsen är känd för att ha ett bra bestånd, så att det är bara att hamra på. Ronny greppar spöt. Det gäller att hålla i. Hälleflundran är ingen liten abborre. Kom igen då! Förbannat! SO är laddad som vanligt. Dagens första kontakt. Skönt att vara igång. Det är inte första och inte sista gången man berättar om att hälleflundran är en mycket mytomspunnen fisk. Och det tar sig fiskar egentligen varje år upp över 200 kilo. Det är inte speciellt vanligt, men de finns där. Och det är väldigt lurigt att fiska hälleflundra, för att oftast går de och petar och pillar och ganska svåra att kroka. Och det är svårt att avgöra om det är en liten fisk eller en stor fisk. Och det är det som gör att det här fisket blir så extremt spännande. Någon har huggit, men jag vet inte vem. Åh, den nickar på här. Det är rätt skönt att bända lite. Jag tror vi kan klara den där med bara snara. Bänder helle med farbror SO i Mehamn. Enligt SO fiskar man på två sätt. Först gnuggar man platsen, det vill säga fiskar. Sen bänder man, vilket innebär att man har fisk på kroken. Det här är bara början. Bra jobbat! Men den här är för liten, så den får gå hem. Ja. Och minimumåttet säger att den ska vara över 80, va? 80 cm, ja. Den där är nog strax under. Ja. Den blöder lite, men den får simma tillbaka. Ja, det är bara en scratch. Ja. Så, grubbe! Bra! Just idag har vi hittat dem på 40 meter, där högg det! Ja! Där satt den! Ja! Och det är lite torsk! Det här är en otrolig fördel att bara fiska med enkelkrok. Det blir så mycket enklare alltihopa och så mycket mer lättsamt när man inte ska ha fisken. Trots att det ser brysk ut, som man brukar säga, är det här den bästa metoden för att släppa dem så att de snabbt kommer ner. Det är inte någon stor den här. Mitt i fisket får SO buttnoja. Spöt skaver och SO kvider. Fan vad han gnäller. Jag tyckte det gjorde så ont. En liten rackare. Det är roligt det. Men en hälleflundra. Den var inte alls stor. Men det är ändå bra fighter. Riktigt fina fighter trots att det är så små fiskar. De är urstarka. Och har grusamma tänder, tror jag man kanske säger på norska, även om man är så liten. Så. Den är pigg. Vill iväg direkt. Så ja. Lite lättbänd. Ja, men det är kul. Ja, det såg bra ut. Jag trodde det var lite mer tung. Men den var, ja, den var som din ungefär. Ja, lite sådär lightbending. Ja, vi kör nu. Nu kör de tunga. Vi gnuggar vidare och SO drömmer sig bort och fantiserar om stora flundror. Jag tror att den är ganska stor också.
Men oraklet SO får rätt. En tyngre fisk hugger. Det här känns som en ganska skaplig bit. Sätt på knarren. Ska jag knarra den? Ja. Det är ju fusk. Det här är ju tv-knarr. Det måste. Mycket idéer. Ja. Nu ser han båten och kommer han bli förbannad. Det är en stor flundra. Vilket bändhål! SO lyfter inte upp stora flundror av den anledningen att de kan skada sig. Så, nu är han rak. Är rak där? Ja. Den är 42. Ja. Det är inte fel. 40 plus. 40 plus. Det var kul. Om du håller där. Ja, jag har den. Så då. Så. Nu har jag den. Nu ska jag låta han hämta sig lite. Vad gör med dig? Gamle vän. Oj vad han dök. Oj vad fort det gick. En 40 kilos hälleflundra. Vilken succé. Det är en nästan overklig känsla. Vi är alltså på Europas nordligaste fastlandspunktsplats. Det finns inte en människa här. En av de mest orörda platserna i hela Europa. Här åker vi runt, tre herrar. Driftar runt med våra stora jiggar och fångar dessa gigantiska hälleflundror. Det känns som att få smaka på en tid som inte finns längre. Det är verkligen mäktigt. Jag har ingen vanlig dag, utan det är faktiskt min födelsedag. Hurra, hurra, hurra! Och det ska förstås firas med en liten smäll. Ja! Så har man överlevt ett år igen. Kunde vi inte ha trott. Jävlar vad snyggt. Ja, inte gift idag heller. Skål! Jag har gått till land här på en väldigt avlägsen plats. Det finns inga människor överhuvudtaget. Det är en grotta, det luktar jävligt konstigt här. Men vi ska gå och kolla. Och efter den skräckupplevelsen får äntligen Ronny bändläge. Jo då, han vill ho, ja. Det är bara bända. Det är bara bända. 28. Hårdbända. Hårdbända. Ja, det där ser bra ut. Det är riktigt bra ut. Det var rackaren. Det var vägmärket som levererade. Ja, det var synd. Det var en bra fight. Det var vann drottningen den här gången. Han bröt ut. Jag kan inte veva längre. Nu har jag den. Nu jävlar för upp. Så smäller det på här igen. Så provat en ny färg. En orange-gul sak som ser ut som en stoppskylt eller en vägskylt i Sverige. Jag kan inte låta bli lite imponerad av de här filarna faktiskt. Skandinaviens big game. Det här är en mer beskedlig storlek. Jag gissar att det här är typ en sån där 7-8 kilos grej. Den där ska vara bara. Puss på dig, gubben. Ja. Ställer till ganska mycket oreda, men den verkar ju funka. Ja, då har ni ju inte tagit länge i vattnet. Nej, jag tappade en som jag hade på en stund och sen kort därefter så... En liten rackare. Och det hugger hela tiden. Ja. Alltså, det är ju som en glad lax. Det var väldigt sprattlande för dig, hörru. Ja, men lugna ner det då. Ja, det är så bra. Ha ett underbart liv. Och det hugger igen. Och nu är det stort. Då, ja.
Nu bänder du SO. Ja. Vilka bändningar. Nu ska vi se. Han kan bända Helle. Ah! Det är svårt att säga. Nu! Shit, den är ju riktigt fin. Ja, vad står du och babblar om? Det är ju en kanon heller. Ja, den var stor. Det är en värsting. Det här är en 60. Ah. Jag tippar 47. Ja, det här är en fin fisk. Ja. Vi kan ta in snart. Vi beslutade oss för att ta in den på grundvatten för en närmare titt. Ja, vi har alltså mätt den så att den är 150 var den där. Ja, 150,5, 150 centimeter. Och den är väldigt tjock så att man, ganska, man kan ganska säga att den här väger runt 48 kilo. Jag skulle tippa att den här, den är så hög också så jag skulle tro att den är över 50. En puss först. Härligt. Tack för fighten. Släpp fisken din sjuka så. Människa. Fantastiskt vacker fisk. Det här är fiske. Härligt! Oh! Vilket fiske vi har haft här. Fantastiskt. De här giganterna som finns här och vi kan faktiskt åka ut och fånga dem i en sån här liten båt i skyddad miljö. Helt underbart. Vi bara tack. Det känns rätt bra. Och här sätter vi punkt för expedition Helleflundra. Men vi fortsätter som alltid ut på nya äventyr.